Här ska jag då beräkna H, alltså den där, om V är lika med 84 och B är lika med 28. Så då ersätter jag V med 84. Så då får jag 84 är lika med 28 multiplicerat med H genom 3. Sådär. Och sedan så tar jag och multiplicerar med 3 på båda sidor. Så då får jag 84 multiplicerat med 3 är lika med 28 multiplicerat med H. Sådär. Och sen dividerar jag båda sidorna med 28. Så då får jag 84 multiplicerat med 3 genom 28 är lika med H. Sådär. Och då är det så här att de här båda här så ser jag 84 28. De här båda är delbara med 2. Så gör jag det och delar den med 2 så får jag 42. där. 28 delat med 2, den är 14. Och Båda två här är nu fortfarande jämna. Så jag tar och delar de här med 2. Så då får jag 21 där. Och där får jag 7. Talet 21 är delbart med 7 och talet 7 är delbart med 7. 21 delat med 7, det går 3 gånger. 7 delat med 7, det går 1 gång. Så här så har jag kommit ner till 3 då, multiplicerat med 3 som är 9. Dividerat med 1 brukar man inte skriva ut, lika med H. Så svaret här då är att H är lika med 9.